about to leave. Already packing, come with me. God morgon, nu sitter vi vid frukosten. Jag är jättetrött. Här är min frukost, lite yoghurt med någon flingor-grejer. I don't know, yoghurten är jättegod faktiskt. En croissant med typ choklad, I don't know. Onyttigt och bra. Och en macka med peach marmelad. Nu har vi gjort i ordning oss. Här har vi dagens outfit. Tröja från Raffe. Kjol H&M. Flipflops. Havajanas typ. Och den här fina väskan. Som jag hade igår också. Från Häagen-Dazs. Jag fick den på ett event typ. Eller man fick så här prova deras limited edition glass. Och så fick man med sig en sån här väska hem. Tycker den är jättesomrig och fint. Här så står det Love Life på ena sidan. Och Häagen-Dazs på andra. Nu så ska vi ta bilen till på andra sidan kanalen där vi var igår. Och kolla hur stränderna är där. Och typ lägga oss och chilla på stranden bara. Det är dagens planer. Ja. Yeah. Nytt ställe. Ser likadant ut som överallt annars. Likadana stolar, parasoll, lekplatser. Nej, de har inga krokar här. Och typ ombytesrum och havet där nere. Idag känns det jättevarmt. Igår var det typ så här 25, 24 grader kanske. Och idag är det typ 26, 27. Fysalt. Snyggt. Tack. Tänkte göra lite så här vita fläckar liksom. Ja. Ja, absolut. Men det känns sjukt mycket varmare idag. Alltså jag sitter och svettas. Så ska jag byta om till bikini. Och sen bara chilla, sola, smörja in mig. Igår somnade jag på stranden. Det var så himla skönt. Hoppas jag gör det idag också. Angående att vi nu ska hoppa hoppor. Alltså kolla hur goals. Jag känner mig som en treåring, men jag tänker ändå, David är ändå 18. Så han, om någon, borde ju känna sig som en treåring. Här var ett litet hål. Vi kanske inte ens får komma in där, vi kanske är för gamla. Men I don't care. By the way, har ni sett hur fin min knut är idag? Så sjukt ful. Det står rakt upp bara. Då är det så långsam. Så snygga vi är. Ser bra alltså där. Min knut. Fulaste jag sett. Va? Bra spegel. Det står här man inte får äta tuggummi och sånt. Men det står inget om ålder. Jag kan inte italienska så jag vet ingenting. Här har vi den stora hoppborgen. Den var inte ens rolig. Lite kanske. Kolla halsan. De vill hoppa här. Det är liksom sandigt. Åh herregud, vi beter oss som femåringar. Det roligare med såhär stora hoppborgar. För då brukar, eller i alla fall jag brukar alltid hoppa över. Så jag hoppar så här. Och så hoppar jag här. Och så här. Och så här. Och så hoppar man till kanterna. Aj, sluta slåss. Men här så kan man liksom inte hoppa så, för den är så liten. Alltså du är så taskig David. Oj, den tror jag tror den läcker, kolla. Oh, ja, men det är meningen. Det blåser upp hela tiden. Eller så vi har hoppat sönder. Ja, det tror jag. Men det är hål där också. Här kan man öva på sina kicksparkar. Kan jag göra en karatekicken? Karatekick? Nej, kolla det här alltså. Jag ramlar ju typ när jag slår dem här. Alltså det var ju varmt här. Aj, jag bränner mina fötter. Kör igen. Jag kommer kissa på mig. Alla små barn här undrar vad vi håller på med. Det var en tjej som tänkte gå in i hoppborgen, men jag tror inte hon vågade för vi var där. Jag vet, vi är snälla människor. Okej, nu går vi vidare. Nu är lekandet slut. David och jag är ute på en liten promenad och vi har ju liksom startat treårsresan så vi tänkte vi kunde fortsätta på den. Först hoppborg och sen kan vi ju bara liksom här. Vad ska man köra uppe? Kolla. Vad är det sen? Här har vi lite
fula saker. David och jag var ju på en promenad som jag sa. Han ville ha en boll. Det hittade vi ganska snabbt här då. Och sen letade vi efter en supermarket. Success. Och vi hittade ingen så vi vände, men nu hittar vi en. Nu hittar vi en, nu är vi glada. Perfekt, vi hittade inget här. Det fanns typ bara mat och vi vill ha godis. Så nu ska vi gå till stranden igen. Åh, vad jag är taggad. Nu är jag jättehungrig, jag vill ha lunch. Aj! Jag sa bara aj för jag blev rädd, det gjorde inte ont. Faktiskt. Sluta! To a place where we don't know. What we can be, life with no distractions, we'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow, we can't miss out. Mamma och pappas mat kommer först, som vanligt. Men visst är det konstigt. Kolla vad gott det ser ut. Och så har vi parmesan. Mammas sallad. Tomat, oliver, mozzarella. Gott. Här har vi en babypizza. Den var väldigt baby. Men det är ändå bra. För jag brukar äta typ en fjärdedel. Eller max en halv pizza. En vanlig pizza. Så den här kanske i alla fall äter upp. Senast jag filmade var det typ lunch. Så jag har sugit på vlogga idag. Men ja. Jag får vlogga mycket ikväll helt enkelt. Nu är klockan 6:20 och vi sitter i bilen på väg hem från stranden. Efter maten så har jag typ bara sovit. Alltså jag somnade på stranden och låg och slumrade så här fram och tillbaka. Så därför har jag inte filmat någonting. Men det var jätteskönt. Vi ska väl hem och byta om och sådär. Sen ut och käka middag någon gång. Här ser vi Davids snygga bränna. Han har smörjt sig på axeln, men här ser man hans fingrar liksom som går så här. Prenumerera. Han har glömt lite så han har bränt sig här. Ni borde prenumerera. Ni ser. Bra. Snyggt. Bra grejer. 7:45. Vi har tagit oss ut från hotellrummet och ska till restaurangen. Ikväll ska vi äta där vi var igår kväll. Det där mysiga stället vid kanalen där det låg massa båtar och restauranger och sådär. Hoppas verkligen att det är bra mat där och att det är mysigt. Det såg jättemysigt ut så. Men jag hoppas inte att jag har typ så här för höga förväntningar. Men det blir nog bra. Jag älskar att vara utomlands och vlogga för att ingen förstår vad man säger. Ingen vet om man är så här känd eller inte. Alltså i Stockholm känns det som att folk tittar på mig och bara, oj, är du så här wannabe? Har du typ så här en prenumerant? Och jag tycker ju att jag har jättemycket liksom. Men sen betyder inte det att folk så ofta kommer fram till mig på stan eller att jag blir igenkänd liksom. Men alltså, ja, det är så skönt när man är utomlands och bara kan gå runt och ingen vet vad man säger. Det typ, visst, folk tittar fortfarande men de bryr sig inte på samma sätt. Och det blir liksom inte samma grej. Vi är egentligen lite sena till restaurangen så vi ska hyra en cykel. Och inte en vanlig cykel utan man är 4 stycken sitter och alla trampar. Och typ, de ser jätteroliga ut. Vi sket i cykeln för det var jättedyrt och vi ska liksom bara till restaurangen. Och sen ska vi inte utnyttja cykeln utan den ska bara stå bredvid restaurangen i typ 2 timmar. Så vi struntar i den. Nu är vi på restaurangen. Så himla fint här. Och så varmt och skönt. Alltså jag kan aldrig gå så här i Sverige. Jag gillar menyerna också för då står det. Det finns liksom särskilda rätter bara för de som inte gillar fisk. Det är liksom perfekt. Hej på dig. Vad gör du här? Skojar du, nej. Du är så här läskigt nära, hör du. Hej då. Nu har vi fått maten. Jag lyckades beställa väldigt mycket mat. Här. Mozzarella, tomat. Och det här vet jag inte ens vad det är. Det ser ut som typ bort, sjögräs. Det ser jätteläskigt ut. Det är som var själva rätten. Vad tog du bort liksom? Så. Mamma och pappa tog någon pasta. Svärdfisk. Med svärdfisk. Mm. Och David tog riktig mat. Riktig mat. Potatis och kött. Vad snabb service. Jag har ju typ ett förrätt här liksom. När alla har ätit hälften av sin mat så har jag ätit upp. Vi beställde in en tallrik pommes till mig. Gott men onyttigt men
vi är på semester. Här är min pommes-tallrik. Alltså ser ni hur gott det ser ut? Oh my god. Första dagen vi tar riktig efterrätt. Vi har tagit glass upp alla dagar, men det räknas inte. Jag tog typ ananas och karamellsås. Det är ananasglass tror jag. Ser jättegott ut. Mamma har nog, vad tog du ens? Yoghurtmos. Yoghurtmos. Säsongens bär. Eller och lite bär. Vad tog du? Cappuccino. Som vanligt. Sen har vi David. Den här såg jättegott ut. Jag skulle tagit den. Han, servitören rekommenderade att jag skulle ta den. Ta den. Ja, han sa det flera gånger och så tog jag inte den. Kolla vad gott. Det är maräng och bär och någonting mer. Grädde skulle det vara. Typ grädde eller så här kräm eller någonting. Nu har inte jag min fidget spinner här. Supergott. Nu ska vi mumsa i oss det här. Hur smakar vi? Hallon. Ja, men vad ska man börja här då? Det är så mycket gott. Supergott. Nu har vi ätit upp och gått till ett apotek. Eller ja, vi har gått från apoteket också. Vi köpte nässpray till mig för att jag har haft, alltså jag har varit så himla snorig och täppt i näsan här. Det har jag säkert inte märkt. Ja, okej. Men det har jag i alla fall varit. Så det är jätteskönt. Jag har tagit lite nu. Jag ska ta när jag går och lägger mig och på morgonen också. Det ska bli skönt. Nu så ska vi hem och chilla typ. Tror jag att vi ska gå och lägga oss. Imorgon ska vi till San Marino. Vilket är ett annat land, men som ligger typ vid Italien. Som är alltså de har hela landet har 33 000 invånare. Nej, men så dit ska vi imorgon. Så vi tänkte typ gå och lägga oss här så hyfsat tidigt. Så vi kommer iväg ganska tidigt imorgon. Klockan är nu 9:15. Och nu är mamma klar på toa. Så då kan vi gå hem. Kan vi sitta där? Tittade hon hela tiden. Jag åker ensam i hissen. Jag hatar hissar egentligen. Men jag överlevde. David tog fel hiss igår. Eller idag så gick vi upp den där trappen. Nej, vi tog den hissen från garaget. Så hamnade vi på fel sida. Och enda sättet att komma över hit är att gå ner för alla trappor. Och gå över och gå upp för alla trappor. Så jag sa ju att man skulle ta... Nu är klockan 10:45, vi har kommit hem och jag tänkte avsluta vloggen här, men jag ville bara säga att... Lovisa har saboterat fikamaterial, alltså... Vi fick kakor på restaurangen. Vet, det här är heligt i Sverige. Alltså det här är heligt i Sverige. Och jag la fika, dem... Fika liksom, det är Sveriges tyst, grundsten. Tyst nu, jag vloggar. Jag la dem i min väska. Men jag lyckades mosa dem. Det roliga att det här har hänt så många gånger. När jag var liten och vi skulle till min farmor så bar jag ett par semlor. Och så tappade jag ut dem på golvet. Dock så låg de i kartongen så liksom de klarade ju sig. Men David blev skitsur. För att grädden hade hamnat i paketet och eller kartongen och allt möjligt. Nej, det var helt det var förstört för allt det var. Och sen dess har jag aldrig fått bära semlor. Ärrad för livet alltså. Det var... Att, låt mig aldrig bära fika. Nu ska jag gå lägga mig. Godnatt. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så här ses vi. Hejdå!